Välkomna till ännu ett nytt avsnitt här på Car Explorers. Och som ni kan se här bredvid mig så har vi återigen ett väldigt trevligt återbesök, nämligen nya Tesla Model 3, även kallad för Highland. Mer specifikt så är det long range-varianten vi har med oss idag med dual motor, vilket innebär att vi har en motor på vardera axel och därmed fyrhjulsdrift. Räckvidden den är på upp till 629 km i VLTP och enligt Tesla så kan man med 18 tums hjul få en räckvidd på hela 678 km. En väldigt imponerande räckvidd. Accelerationen den är också väldigt snabb, 0-100 görs på 4,4 sekunder och vi har även turen att ha med oss nya Model 3 i den här fantastiska Ultra Red-färgen som ser faktiskt otroligt bra ut. Jag gillar ju personligen röda bilar, men jag måste ändå säga att den här färgen är nog en av de bästa på någon bil som produceras idag på marknaden. Dagens test, det kommer vara lite annorlunda jämfört med våra vanliga provkörningar och våra vanliga recensioner. Vi kommer nämligen enbart fokusera på att räckviddstesta bilen i olika hastigheter. Vi kommer testa laddning, hur snabbt det går, hur enkelt det är och slutligen så kommer vi att berätta om våra intryck från själva provkörningen. Hur är det att leva dagligen med nya Model 3? Och är det så att ni vill se en video där vi går runt bilen och berättar lite mer om den exteriört och interiört, ja då har vi faktiskt spelat in en sån video för några månader sedan när Model 3 av den här generationen var helt ny. För då besökte vi Teslas showroom i Solna. Och vill ni se den videon, då klickar ni på länken här ovan. Men nu har det blivit hög tid att säga häng med oss på denna provkörning för att se vad vi tycker om nya Tesla Model 3 Highland. Innan vi går vidare med dagens provkörning och räckviddstest så vill vi som vanligt passa på att säga: är det så att ni gillar våra recensioner och vill se fler av dessa, se gärna till att prenumerera på vår kanal Car Explorers. Det tar bara några sekunder, men ert stöd betyder verkligen oerhört mycket för oss och hjälper oss att utveckla vår kanal vidare. Och är det så att ni har några specifika synpunkter eller tankar på vad ni skulle vilja se framöver på kanalen, skriv gärna det i kommentarerna så tar vi åt oss det och ser till att ni får se det framöver i kommande videos. Men nu tillbaka till dagens räckviddstest. Och innan vi sätter igång med det så vill vi nämna två saker. Nummer ett par viktiga parametrar som är bra att känna till. Och nummer 2, vår metodik. Om vi börjar då med parametrarna. Vi kan börja med bilens parametrar. Så kan vi nämna att bilens batteri, det har varit lite klurigt att få den exakta siffran, men det vi har förstått är att bilen har ett batteri som har en kapacitet på 82 kWh brutto och 76 kWh netto. Vi kan även nämna lite mer om däcken och hjuldimensionerna. Vi har 18 tums fälgar och det sitter friktionsdäck på. Det ska bara dubbelkolla storleken eller dimensionerna. 235/45 och det är samma dimensioner fram och bak. Och det var alltså det om parametrarna relaterat till bilen. Sedan har vi externa parametrar, det vill säga väder, vind och temperatur. Om vi börjar med temperaturen. Just nu är den 12 grader. Ska pendla idag mellan 10 och 13 grader. Vädret, ja det är skiftande kan man minst säga. Just nu är det ganska klart, halvmulet. Men framöver ska det bli mulet och regna lite. Så vi kommer få ett ganska skiftande väder idag. Och slutligen vind. Ja, men det blåser lite idag. Det är väl en 57 meter per sekund läste vi och med lite kraftigare vindbyar. Och det var det om parametrarna. Och vi går till vår metodik. Ja, vi ska främst fokusera på att räckviddstesta Model 3 här i 2 hastigheter. Först i 120 km i timmen och därefter i 80 km i timmen. Och vi kommer köra en ganska ordentlig sträcka i båda hastigheterna för att få ett bra snittvärde på snittförbrukningen. Vi kommer ha en behaglig temperatur på 21 grader inne i bilen i autoläget. Och vanligtvis hade vi sagt att vi ska vara i ekokörläget. Nu har inte Model 3 det. Så det enda vi kommer göra är att vi kommer justera accelerationen till chill från standard. Och förhoppningsvis känns det mer rättvist i det här räckviddstestet, även om det kan debatteras om det faktiskt har en effekt på själva räckvidden. Så det var det om parametrarna och vår metodik. Och nu är det hög tid att säga, nu sätter vi igång. Vi ska nollställa färddatorn och
accelerera upp till 120 km i timmen för det första räckviddstestet. Då har vi kört här i 80 km, en sträcka på 80 km i 120 km i timmen. Och vi har en snittförbrukning, om jag tittar lite snabbt, på 17,4 kilowattimmar per 100 km. En imponerande siffra som gör att räckvidden med fullt batteri i den här hastigheten skulle vara på lite drygt 430 km. Verkligen både en imponerande förbrukning och därmed en imponerande körsträcka som man kan komma på. Så verkligen ett väldigt bra resultat. Egentligen i enlighet med förväntningar, för Tesla har ju visat på väldigt låga förbrukningssiffror. Och vad mer kan man säga här när man kör i 120 km i timmen? Det är ändå väldigt tyst här inne i kupén. Ljudisolering, man har verkligen lyckats med uppgraderingen här av ljudisoleringen, så att det är verkligen tyst och bekvämt också i 120 km i timmen. Speciellt med den körsträckan som man kan komma på med den förbrukningen. Fantastiskt. Det är väl så man kan summera det. Ja, då har vi kört här i lite drygt 60 km i 80 km i timmen. Och vi har en snittförbrukning, om jag tittar lite snabbt, på 13,7 kilowattimmar per 100 km. Ett väldigt, väldigt bra resultat. Tesla själva anger en snittförbrukning på 14 kilowattimmar per 100 km. Så det här är faktiskt under det i vårt test här i 80 km i timmen. Det här innebär att med ett fullt batteri så hade vi kommit ungefär 550 km, eller lite drygt 550 km, vilket också är ett väldigt bra resultat. Och vad mer kan man säga när vi kör här i 80 km i timmen? Jo, här kan man verkligen också känna att det är väldigt tyst inne i kupén. Vägen, den är bitvis lite ojämn och man känner verkligen att bilen tar upp ojämnheterna från vägen väldigt väl. Så för att summera i 80 km i timmen: låg förbrukning, vi har därmed en väldigt bra räckvidd och bilen är väldigt bekväm att köra. Så check på allt. Ja, hur är då körupplevelsen här i nya Tesla Model 3? Vi har ju kört bilen i några dagar och jag antar att er främsta fråga är: hur är det att köra en bil utan några spakar eller reglage bakom ratten? Och det är väl två delar till det. Det är dels körriktningsvisare och sen så är det eventuell vindrutetorkare. Om vi börjar med körriktningsvisare. Ja, då är det faktiskt när man kör som vi gör nu på en ganska rak väg och vill bara svänga av. Då är det inga problem att trycka på knappen här på ratten som det är i nya Model 3 för att sätta igång körriktningsvisaren. Däremot så uppkommer problemen när man är i en rondell eller en väg som svänger väldigt mycket och man ska använda körriktningsvisaren. För då har man helt plötsligt själva knappen någon helt annanstans och det är svårt att hitta den. Så även efter ett par dagar med den här bilen så säger nog både jag och Pavel nej. Vi föredrar när det är ett reglage bakom ratten. Sett till vindrutetorkare, absolut inga problem att det är en knapp på ratten istället för ett reglage bakom. Och den sista punkten är egentligen att välja körläge. Det finns ibland ett reglage bakom ratten, ibland på centerkonsolen. I det här fallet, i nya Model 3, så görs det från själva centerdisplayen, om man kan kalla det så. Och vi kommer visa det lite senare här i videon, hur det ser ut och hur man använder det. Vilket för oss till nästa punkt, och det är egentligen en reflektion över vad det är som har uppdaterats här i nya Tesla Model 3. Man har bland annat uppdaterat och förbättrat ljudisoleringen. Man har förbättrat sätena, så det är helt nya säten. Man har förbättrat dämpningen och körkomforten generellt och slutligen kvalitetskänslan här i interiören. Och om vi börjar då med ljudisoleringen. Vi har ju kört bilen i allt från 120 km i timmen till lägre hastigheter, och i alla dessa hastigheter, speciellt i de högre, så kan vi notera att ljudisoleringen är faktiskt väldigt bra. Det är väldigt tyst här inne i kupén, så här har man gjort verkligen ett väldigt, väldigt bra jobb. Det är en av de tystare elbilarna som vi har kört på sistone, måste vi ändå säga. Vilket för oss vidare till nästa punkt som är sätet. Sätet är ventilerat, det går att få med kylning och uppvärmt. Väldigt bra det också. Är det det mest ergonomiska och mest bekväma sätet vi någonsin suttit i? Nej. Men det är bra nog. Samma sak gäller dämpningen och från bilen. Vi kör på en halvbra väg med lite hål här och där. Men vi känner ändå att bilen tar upp ojämnheter från vägen
väldigt bra. Så även det är ett check. Bra jobbat. Och slutligen interiörkvaliteten och den generella kvalitetskänslan. Ja, vi ser ju här på materialen om vi känner att materialen känns bra, bilen känns väl ihopsatt, de olika komponenterna, inget låter, inget sitter löst. Det ger verkligen en solid känsla, en kvalitetskänsla. Så här är det verkligen ett stort lyft och väldigt positivt. Och det känns väldigt tryggt och bra att sitta här inne i den här nya uppdaterade kupén. Och då kan man kanske ställa sig frågan, finns det inget dåligt med den här bilen? Det är klart att det finns. Det gör det med alla bilar. Men det är mest mindre saker, som till exempelvis att det inte finns en display här framför mig som visar hastigheten, hur snabbt jag kör eller vad jag har för räckvidd kvar. Eller till och med kanske en karta. Utan det behöver jag titta lite lätt till höger, för här ser jag vad jag har för hastighet och liknande. Och det finns inte heller en head-up display som Pavel har kommenterat nog minst 20 gånger under den här provkörningen om. Så det måste jag också notera. Det hade nog hjälpt, helt ärligt, så han har en poäng där. Och sen är det mindre saker som till exempel det här med körriktningsvisare, att det är lite jobbigt i rondeller. Men på det stora hela så är det ändå ganska små detaljer egentligen som är förbättringsområden här i Tesla Model 3. Så helhetsintrycket är med andra ord väldigt bra. Ja, vi lovade också att berätta lite mer om hur man ställer in körlägena här i bilen, då det inte finns en spak här bakom ratten och inte heller något på centerkonsolen. Så det är väldigt enkelt. Man tittar helt enkelt på infotainmentskärmen och där står det att man ska trycka i bromsen och då kommer det upp en remsa här till vänster där man kan välja om bilen ska köra framåt som det är just nu eller bakåt, eller om man vill lägga i park helt enkelt. Väldigt smidigt, väldigt enkelt. Och vi har också ett automatläge aktiverat här, vilket gör att bilen väljer själv om den ska köra framåt eller bakåt när man trycker i bromsen. Och just nu har den inget hinder framför sig och därför kan den köra framåt. Hade det varit ett hinder framför så hade den antagligen valt att köra bakåt. Så väldigt bra det. Och när vi ändå pratar om infotainmentsystemet så måste vi ändå nämna en funktion som vi verkligen gillar väldigt mycket, och det är, om vi går in här på säkerhet, så heter det Sentry Mode, och det är egentligen en övervakning av bilen. Det använder dess kameror och egentligen andra funktioner för att övervaka bilen när man har låst den exempelvis. Så man kan spela in det som händer kring bilen. Ett sorts säkerhetsläge kan man egentligen säga. Som vi har använt varje gång som en extra försäkring när vi har parkerat. Ifall något skulle hända med bilen så har man det inspelat och då vet man vad som har hänt. Och då är det antagligen också lättare med försäkring. Det här borde vara en standardfunktion i alla bilar som har en 360-graders kamera. Så det hoppas vi att fler kan ta efter Tesla här. Och generellt ett infotainmentsystem som vi är väldigt positiva till. Som är lätt navigerat, som är responsivt, som har all den informationen man behöver. Se bara här. Nu sitter Pavel i baksätet och filmar mig. Och här ser jag direkt att det sitter någon där som inte har säkerhetsbältet på. Väldigt enkelt. Det stör inte för mycket, men informationen finns där. Det går att säga väldigt mycket positivt om det här. Och generellt gillar man data och information så finns det extremt mycket att hämta här. Så det går att analysera väldigt mycket. Både sett till energiförbrukning och massa annat. Det finns extremt mycket data så det går att fördjupa sig hur mycket som helst. Så överlag extremt mycket lovord här om infotainmentsystemet och även hur vi väljer körläge i Tesla Model 3. Det är intressant att reflektera lite om Teslas resa. För nästan exakt 10 år sedan satte både jag och Pavel foten för första gången i Teslas showroom, så på den tiden enbart fanns i Täby. Och på den tiden så var det den första versionen av Tesla Model S. När fortfarande produktspecialisten där, eller den ena, körde den original Tesla Roadstern. Och på den tiden så var det många som kom in i showroomet och frågade vad är Tesla för något? Är det en typ av Jaguar eller en Aston Martin? Och elbilar, det är väl inte riktigt framtiden. På den tiden var också Supercharger-nätverket, det höll på att byggas ut i Sverige och i resten av Europa. Så det var fortfarande också ganska nytt. Spolar man fram bandet till förra året, då var faktiskt Tesla Model Y den mest sålda bilen i Sverige. Eller i alla fall sett till nyregistreringar. Tesla Model 3 hamnade på ungefär 20:e plats. Och det här visar på att gör man saker och ting rätt
så går försäljningen väldigt bra. Har man bra produkter och speciellt nu ett väldigt välbyggt laddnätverk med superchargers där det går snabbt och enkelt, ja då följer försäljningen därefter. Så det ska bli väldigt intressant att se hur nya Model 3 kommer tas emot på marknaden här i Sverige. Kommer den hamna där i topplistan av bästsäljande modeller under 2024? Vi tror att den har en stor chans att kunna göra det. Då står vi här vid Teslas Supercharger och de som ska klara upp till 250 kW laddning. Och bilen ska ju också klara den laddhastigheten, så vi ska se hur snabbt det kommer gå här. Det finns massa Teslor som står här i rad, så vi får se hur mycket kraft vi kommer faktiskt få ut. Men det ska bli spännande att se. Vi börjar på en batteriprocent på exakt 10%, så det ska bli väldigt spännande. Låt oss sätta igång. Laddluckan är ju väldigt diskret och smälter verkligen in i resten av bilen. Så bara trycka här, dyker den upp där. Kopplar vi in där. Och så laddas det. Ja, då kan vi se här, vi har precis börjat ladda. Vi har en hastighet som pendlar mellan strax under 200 kW till 208 tror jag att kilowatt kommer vi upp i maximalt. Så det är lite under topp laddhastigheten på 250 kW som man var lovad här. Å andra sidan så är det verkligen helt fullt med bilar, som antagligen är anledningen till att det går lite långsammare än vad topphastigheten är för laddningen. Vi har förvärmt batteriet. Då har vi laddat här i lite drygt 5 minuter och vi kan dels se att laddhastigheten, kurvan har sjunkit en hel del från ungefär 200 kW till lite drygt 150 kW. Däremot så har vi på dessa dryga 5 minuter laddat 130 kilometers räckvidd. Så det går ju ändå rätt så snabbt även om man är på lite drygt 200 kW i laddhastighet. Vi återkommer alldeles strax när vi har laddat lite till hur den här kurvan utvecklar sig. Och återigen, det är verkligen helt fullt med andra Teslor här som laddar, vilket gör att vi kanske inte når upp till den här max laddhastigheten. Då är vi nästan uppe i 80% här för batteriet. 1 minut återstår och vi kan se att vi har laddat nu i 32 minuter. Så 32 minuter har det tagit för att gå från 10% till 79%. Vi kan nästan räkna med 80%. Och just nu har vi en räckvidd på 439 kilometer. Det är väldigt bra. Det är snabbt. Trots att vi inte kom upp i dessa 250 kilowatt i början när vi började ladda. Så ett helt klart godkänt resultat här. Nu är vi nog väldigt snart uppe i 80% för Tesla Model 3 och laddningen här vid en Supercharger. Där slog det om till 80%. Och nu är laddningen klar, för vi har satt en laddgräns på just 80%. Så nu ska vi koppla ur och köra vidare. Ja, då ska vi försöka dra någon sorts slutsats här. Och vi ska titta på 3 parametrar. Det är pris, det är räckvidd och förbrukning och det är laddning. Om vi börjar med pris. För grundvarianten av nya Tesla Model 3, nu när vi spelar in den här videon, så är grundpriset 519 000 kronor. Då får man en bil med bakhjulsdrift och det är lite mindre batteriet. Den här varianten som vi kör börjar på 609 000 kronor och då får man lite mer räckvidd och dual motor. Så sett till pris så får man väldigt mycket elbil för de pengarna jämfört med de alternativen som finns på marknaden. Men man ska heller inte stirra sig blind på enbart pris, utan det är TCO eller Total Cost of Ownership eller total ägandekostnad som är egentligen den viktigaste parametern som man ska titta på. Och där spelar exempelvis restvärde in väldigt mycket. Speciellt med Tesla som har haft ganska volatila prisförändringar, ibland nedåt, inte minst nedåt, så har restvärdet ibland varit lite klurigt för vissa ägare. Men nu har vi kommit till en nivå som är ganska så stabil och vi tror att det finns inte heller så mycket utrymme att sänka priset så pass mycket mer. Så det är nog ganska så satt, vilket gör att
total ägandekostnaden, även sett till restvärde, ska nog vara ganska stabil framöver och ganska konkurrenskraftig med tanke på det. Sedan finns det en hel separat debatt om den generella diskussionen om hur ser restvärdena ut på elbilar, men det är en video i sig. Så vi sätter i alla fall en checkbox på pris och total cost of ownership, eller total ägandekostnad, att den är väldigt konkurrenskraftig. Då tittar vi på nästa punkt som är då räckvidd och förbrukning, och det har vi pratat väldigt mycket om här i videon, och betyget har ju varit väldigt, väldigt bra, klassledande, imponerande, så där är det också en check på det. Och slutligen har vi laddning. Ja, Supercharger-nätverket är ju väldigt välutbyggt nu, både i Sverige och i resten av Europa. Sen så kan det också vara så att på vissa mer populära Superchargers närmare större städer så kan det vara ganska mycket folk. Men som vi har märkt så är ändå laddhastigheten bra. Eller tidvis väldigt bra. Och tiden det tar att ladda från till exempel 10-80% är inte allt så farlig, även om man inte kommer upp alltid i den här maxhastigheten. Så för man samman alla dessa tre, då kommer man fram till slutsatsen att den nya Model 3 uppfyller kriterierna, eller presterar på dessa kriterier väldigt, väldigt bra, om inte bäst i klassen. Vilket gör att slutsatsen är att det här är ett väldigt, väldigt rationellt val och svårslaget val om man ska ha en elbil i den här storleksklassen med den här prestandan. Utmaningen är den att man inte alltid köper en bil eller leasar en bil med hjälp av rationellt tankesätt, utan ibland så använder man hjärtat också. Och då kan det för vissa vara så att interiören här i nya Model 3 känns lite väl minimalistisk eller spartansk. Eller så är det något annat. Och då väljer man en annan bil med hjärtat. Men förstås rätt, från ett rationellt perspektiv så är det här nog bland de bästa valen av elbil i klassen som man kan ha. Så ett extremt gott betyg här för nya Tesla Model 3. Och det är vår slutsats, och med dessa ord så vill vi säga tack så mycket för att ni tittade, och hoppas ni gillade det här upplägget på våra recensioner och provkörningar. Kommentera gärna vad ni tyckte, kommentera gärna vad ni tycker om nya Tesla Model 3, så ses vi snart igen.